Då kör vi vidare. Nu har ni fått en överblick lite om elsystemet och ni har fått en överblick kring energiplan eller energitillförsel och användning i Kronoberg län. Nu kommer vi krypa lite mer på varje produktlag för sig. Näst i tur så är det ju då Thomas Sandberg som ska prata om vattenkraftens roll i regionen. Så Thomas, ordet är ditt. Tack så mycket. Ja, Thomas Sandberg är alltså professor emeritus vid KTH med inriktning på energiföretagande. Jag är ekonom, företagsekonom, samhällsvetare. Jag har under många år jobbat med mina tekniska kollegor i energisystem, hydrologi, dammkonstruktioner och annat på KTH. Att jag står här idag beror väl bara delvis på KTH. Det beror minst lika mycket på det här stället. 1893 köpte min gamle morfar den här kvarnen. Han var en föräldralös bondpojk som hade varit som snickare i USA och dragit in lite pengar runt 1890. Kom hem, gick över gränsen från Älghult till Kruksmåla socken och köpte kvarnen inte för att bli mjölnare utan för att starta snickerifabrik som han gjorde. 1912 så bytte han vattenhjulet som sitter på västra kvarngarven mot två turbiner, en för direktdrift av kvarnen och en för att starta samhällets första kraftverk. Och på den vägen är det. Jag är alltså fjärde generationen som håller på med det. Det finns en femte och även en sjätte generation. Närproducerad vattenkraft, möjlighet i sydost. Jag spinner vidare, avgränsar det som Bosse har varit inne på när det gäller elsystemet i stort. Nu gäller det vattenkraften. Robin om Kronoberg har kommit ner i sydost och jag ska fortsätta med det. Som professor så måste jag ju få ägna mig åt några enkla avgränsningar och definitioner. Sydost, enkelt Småland och Blekinge, noga räknat de fyra länen. Och jag är medveten om att Småland är inte riktigt samma sak som de tre länen numera. Men det spelar ingen roll i det här sammanhanget. Småskalig. Traditionellt har vi dragit gränsen vid 1500 kilowatt eller 1,5 megawatt. I EU, det finns ellagen i EU, så jobbar man med 10 megawatt och det gör vi numera i Sverige också. När jag för rätt många år sedan hade besök på KTH av en kinesisk delegation så fick jag lära mig att i Kina ligger gränsen för småskalig vattenkraft vid 50 megawatt. Vi har inte så många vattenkraftverk i Sverige ens i Norrland som är 50 megawatt. Det finns en del men inte så många. Nu spelar inte det här någon roll idag. Jag kommer att tala om vattenkraft allmänt, om sydsvensk eller sydostsvensk vattenkraft. För av de 250 vattenkraftverken i de här fyra länen så är det bara två stycken som går över något över 10 megawatt. Så att det blir en rätt så småskalig eller mycket småskalig skara av vattenkraftverk som jag har i tankarna. Effekt, energi, kom ihåg skillnaden. Effekten är ju kapaciteten, det är motorstyrkan. Kraftverk brukade bedömas utifrån hästkrafter precis som med bilar. Numera är det ju kilowatt. Effekten är ju det arbete som utförs, hur länge kraftverket går, hur mycket det producerar, hur långt bilen går, hur mycket arbete, vilken sträcka den till ryggaläger. Det allra viktigaste här är väl att det är fallhöjden och vattenföringen som är det avgörande. Fallhöjden och vattenföringen. Sen spelar verkningsgraderna in naturligtvis också i utrustningen. Tyngdaccelerationen, gravitationskonstanten kan vi inte göra så mycket åt. I Sverige i stort så har vi 2100 kraftverk, varav 208 stora och cirka ganska precis 1900 små, alltså under 10 megawatt. Och de här 1900 små, de producerar knappa 5 terawattimmar. Statistiken är väldigt otillförlitlig. Ni ser oftast 4,3, men det har vi sett sedan 90-talet har man uppgett den siffran. Så det är uppåt en 5 terawattimmar idag. De stora ligger på 60
Och totalt producerar vi ungefär 150 terawattimmar el om året. De senaste åren har vi varit uppåt 160 terawattimmar. Förbrukningen ligger ner åt 140 terawattimmar, så vi har ett elöverskott, ett produktionsöverskott på cirka 20 terawattimmar som vi exporterar. De här 1900 småkraftverken, de större av dem är rätt så stora. De skulle kunna fördubbla sin produktion till 10 terawattimmar. Befintliga kraftverk, inte genom att ta de sista dropparna på sommaren, utan att ta mycket mer av de stora flödena. De är underutbyggda nämligen. Jag ska återkomma till den saken. 5 respektive 10 terawattimmar av totalt 65 för vatten, eller 150. Så här ser bilden ut för vattenkraften i landet. Det röda är de storskaliga. Ju större pluppar, desto större kraftverk, desto större effekt i megawattklassen. Och den väntade bilden har vi ju med de röda uppåt. Lägg märke till att det är ganska glest med småskalig blå vattenkraft i den norra hälften av landet. De norra 2/3. Det är i södra Sverige och det är i Bergslagen som vi har de många vattenkraftverken. Och det är intressant att notera att det är i södra Sverige till väldigt stor del. Våra trakter helt enkelt. Här är en bild över dammar i Sverige. Har vi 2100 kraftverk, så har vi, det är lite oklart, trots att SMHI gjorde en undersökning för knappt 5 år sedan. Då ökade man antalet dammar officiellt från dryga 5000 till dryga 11000. Nu ser jag siffror på 12000 till och med 13000. Och ni ser att de ligger i väldigt stor utsträckning, också de i södra Sverige. Den här, det är väl Västerbotten, de här många dammarna i Västerbotten, har jag ingen förklaring till. De överraskade mig när jag tittade närmare på den här bilden. Ja, vad är det här för sydsvenskt vattendrag? Emån, ja. Jag visar det bara för att ni ska se hur väldigt många dammar, det röda, och även kraftverk det finns i ett avrinningsområde på en av våra större vattendrag i södra Sverige, Emån. Uppifrån källorna i Bodaforstrakten, vill jag minnas, är det inte så, Thomas? Ja, ned till M när det går ut i Kalmarsund. Jag ska säga något ganska kort om den småskaliga vattenkraftens värden. Jag återkommer till det här. Energitillförseln är viktig, inte minst därför att den ligger ju i södra Sverige. Södra Sverige, vi har ett produktionsunderskott där, ett mycket stort produktionsunderskott. Det är viktigt också för effekttillgången. I elområde 4, som är vad jag kallar gamla sydkraftland, så är det 10% av den tillgängliga effekten är faktiskt småskalig vattenkraft vid förbrukningstoppar. Och det skriver Svenska kraftnät. Ja, just det. Om i sina regeringsrapporter om kraftbalansen inför de kommande vintrarna sedan ett par år tillbaka. Också nätstabiliteten, alltså inte frekvensregleringen, där skulle vi kunna vara med. Jag kommer tillbaka till det. Men svängmassan betyder någonting för trögheten, stabiliteten i nätet. Klimatet, det är faktiskt så att vi minskar utsläppen av koldioxidekvivalenter i våra grannländer genom att vi producerar de här 5 terawattimmarna. Vi ökar exporten till grannländerna eller vi minskar importen från grannländerna. Och i grannländerna, som ju är väldigt mycket kolkraft, även Danmark, Finland, inte Norge, men vi ska inte tala om Ryssland, de baltiska staterna, Tyskland, Polen. Och det är den sämsta kolkraften som man kör med på marginalen. Det här är oerhört viktigt. Alla ni som representerar kommuner här, vi minskar riskerna för översvämningar, för torrläggningar. Vi minskar övergödningen i haven. Vi underlättar vattenförsörjningen. Jag vill minnas att det är en deltagare från Mörbylånga kommun här som överväger fortfarande att sätta kommunen i krisberedskap med tanke på vattenförsörjningen, om jag läser Kalmarpressen rätt. Företagande och sysselsättning, det är ju i små samhällen ute på landsbygden i stor utsträckning, även om en hel del större orter också har vuxit upp kring vattenkraften.
Kulturmiljön kommer vi att höra om nästa inlägg, så jag ska inte gå in närmare på det. Naturmiljön som ju sägs, där vi sägs vara ett stort hot, men där vi ju har funnits sedan århundraden, så att det är ett naturtillstånd som har funnits ibland ner i medeltiden, så är det i min del av Alsterån där jag har mina kraftverk. Första belägget från 1490-talet i Arvid Trolles jordabok, fastighetsförteckning. Ja, den här bilden har ni ju sett, den behöver jag inte gå in närmare på. Det är energibalansen för alla fyra länen. Och jag vill bara använda den där lilla biten där uppe som är vattenkraften. 707 gigawattimmar av totala eltillförseln på 9000 gigawattimmar, alltså 9 terawattimmar. Totalt 44 terawattimmar energitillförseln. Alltså det är knappt 10% av elen. Och resten kommer utifrån, och då betraktar man uppenbarligen i statistiken kärnkraftverket i Oskarshamn som liggande utanför länen. Det är en annan sak. Ja, bryr inte om siffrorna här. Titta på storleksordningen. Jag har använt ganska många olika statistiska källor. Den ena osäkrare än den andra. De bästa är de inventeringar som länsstyrelsen har gjort eller låtit göra. Näst bäst eller lika bra är Leif Kulins hemsida vattenkraft.info. Och jag tror att den är källa till en del av länsstyrelseinventeringarna också. Sämst är den officiella statistiken. 250 vattenkraftverk, mest nästan 100 i Jönköping, 75 i Kronoberg, drygt 50 i Kalmar, inte så många i Blekinge. Energin, sammanlagt 738 gigawattimmar, alltså vi är i samma storleksordning som den här bilden som jag visade på energibalansen, alltså cirka 700 gigawattimmar. Om jag varnade för siffrorna i den förra, så är det ingenting mot den varning som jag måste utfärda för den här bilden. Potentialen, alltså utbyggnadsmöjligheterna. Och det har gjorts på väldigt olika sätt i de källor som jag har använt mig av. Och jag vet att det går, som jag var inne på, att fördubbla det i genomsnitt i den småskaliga vattenkraften. Jönköping, de har räknat med 10% plus 10%, men de har bara med en del av vattenkraftverken. De är fallhöjd över 5 meter. Det finns många som inte har, som har mindre fallhöjd. Kronoberg, där har det gjorts en faktisk inventering som länsstyrelsen har låtit göra av en person som kan såna här saker. Kalmar, det är länsstyrelsen. Det här gjordes på början på 80-talet. Då var länsstyrelserna inne för att bygga ut vattenkraften. Nu vänder de sig om i sina gravar, de som gjorde det där, när de visste hur länsstyrelsen agerar idag. Blekinge har jag själv satt 10%. Men bara för att ge någon sammanlagd bild, så har jag antagit plus 25% i den sista kolumnen längst till höger. Och då skulle vi gå från 738 till 922 gigawattimmar. Alltså vi rör oss om en eller drygt en terawattimme, varav knappt drygt hälften finns där redan idag, och där befintliga kraftverk skulle kunna öka till nästan, ja, inte riktigt det dubbla, men kunna öka rätt påtagligt. Möjligheter för vattenkraften, ja, energitillförseln. I södra Sverige, det är viktigt, det är ett underskottsområde. Det är dessutom så att vi producerar under bästa tiden på året, nämligen börjar öka i november, kör mer eller mindre för fullt december, januari, februari, mars, allra mest ofta i april där efterfrågan inte är så stor. Vi har en helt annan säsongsrytm än vad den storskaliga vattenkraften har. Vi producerar när konsumtionen är som störst. Säsongslagring talade du om, Bosse. Vi säsongslagrar väl egentligen bara i den meningen att våra dammar hjälper till att hålla vatten kvar i åar och sjöar över sommaren, till stor båtnad för människor som bor omkring där, som badar, fiskar, ute med båt på sjöar och i åar. Själva så kör vi oftast inte någonting att tala om under själva sommaren. Det är för lite vatten. Vi håller vattennivån uppe. Effekten, de här 10% är viktiga. När det blir förbrukningstoppar så finns vi där. Och vi har en väldigt hög tillgänglighet. Svenska kraftnät räknar med
85% tillgänglighet, 11% är vindkraften, solkraften är ännu lägre. Så att de här bilderna som du visade, Bosse, på vind och sol kontra vatten är väldigt talande där. Nätstabiliteten, frekvensregleringen, att hålla nätet stabilt, vilket är viktigt inte minst med all den elektronik som vi har numera. Svängmassan spelar roll. De här kraftverken är ju ofta byggda för ödrift, alltså köra i egna lokala nät. De kan med ganska enkla tekniska programslingor gå att köra på det sättet. Vi diskuterar de här sakerna just nu, några stycken med Svenska Kraftnät som är intresserat av det, som skriver om det i sina officiella rapporter. Så det är inte jag som småskalig kraftverkare som fantiserar om det. Vi diskuterar också med ett i Växjö närvarande elhandelsföretag. Bengt Karlsson är indragen i de diskussionerna. Det kräver en del teknisk utveckling, men det är inga stora svårigheter. Klimatet har jag talat om, det här med att vi hanterar extremflödena, vi dämpar de stora flödena när det blir störtregn, eller vi håller vattnet nivån uppe. Det här tycker jag är väldigt viktigt, inte minst för kommunfolket. Jag var inne och talade om vattenförsörjning, övergödningen också tidigare. Kulturmiljön. Väldigt många samhällen är uppvuxna kring vattenkraftens utnyttjande. I Alsterån, 11,5 mil lång, så finns det 10 samhällen. 9 eller kanske 9,5 av dem har vuxit fram från mitten av 1800-talet i takt med att gamla kvarnar, sågar, stampar, hammare och andra gamla vattenverk började användas för industriella ändamål. Och de används fortfarande i viss utsträckning i anslutning till fabriker. Vi får ett sådant exempel senare i eftermiddag från Alstermo, men ofta är de numera bortkopplade. Naturmiljön. Vi har funnits i hundratals år, rötter i medeltiden. Vi skulle genom en utveckling kunna förbättra naturmiljön, kunna förbättra för fisk, med fiskvägar och så vidare. Det ska vi också komma igång med, hoppas jag och mina kollegor. Företagande om sysselsättning, kombinatorer, alltså att vi kör kraftverken i kombination med andra verksamheter. Ja, den här bilden visar att det är de stora flödena som vi kan utnyttja mer. Om det här är turbinens slukförmåga, kapacitet, om vi sätter in en turbin till kan vi utnyttja en ytterligare del av de stora flödena. De små flödena, nej, de utnyttjar vi inte, då spiller vi vatten för att hålla torr, inte ha någon torrfåra utan hålla vatten i huvudfåran. Svårigheter, ekonomin, fullständigt omöjlig för tillfället. Jag prisar min lyckliga stjärna för att jag investerade, betade av skulder och sådant när elpriset var gynnsamt 2010, 11, 12. Nu gäller det att överleva. Och en viktig förklaring till att det är som det är att de icke-hållbara alternativen, alltså kolkraften, kärnkraften kan man också nämna där, inte betalar sina miljö-, hälso- och klimatkostnader. Då skulle vi ha 50 öre högre elpris. Fastighetsskatten, 5 öre för de små, 10 öre för de stora, eller 9 om vi ska vara noga. Ni ser att det blir just idag, om vi räknar med 20 öre elpris, 4 öre nätnytta, 12 öre driftskostnad, 5 öre fastighetsskatt, 10 öre kapitalkostnad, lågt räknat, så blir det lite minus i alla fall. Men vi kommer att överleva. Juridiken, det är allra största svårigheten. EU:s vattendirektiv ligger som en våt filt över utvecklingen av vattenkraften på alla sätt och vis, också när det gäller att utveckla naturmiljön som det har kommit till för att utveckla, övertolkat i Sverige. 2012 kom det 3 domar av en och samma domare som sedan blev utredare i vattenverksamhetsutredningen. Och det som han skrev i domarna säger han tvärtom i utredningen, att urminnes hävd, privilegiebrev och andra äldre rättigheter är giltiga, och han föreslår förtydligande i lagstiftningen. Det blev inte så. Regleringsbreven till länsstyrelserna ökar tillsyn. Kammarkollegium, Havs- och vattenmyndigheten och länsstyrelsen skapar väldigt osäkerhet, en rättsosäkerhet. Det blir ett låst läge, det händer inte mycket, vare sig när det gäller att utveckla energisidan eller kultursidan eller natursidan.
Så kom i slutet av förra året ett förslag från de båda generaldirektörerna i Havs- och vattenmyndigheten och i Energimyndigheten. Och det är delvis väldigt dåligt, delvis väldigt bra. Riksdagsmajoriteten beslöt 7 april att tala om för regeringen att vi vill ha ett förenklat prövningsförfarande för alla de kraftverk som inte har domar tillstånd enligt miljöbalken. Energikommissionen jobbar intensivt, Energidepartementet jobbar intensivt, verkar ha förstått hur majoritetsläget i riksdagen ser ut. Och de regionala vattenkraftföreningarna har fått fart på Svensk vattenkraftförening. Vi har också en ny ordförande, Per Eliasson, du är här någonstans, Per. Där har vi dig, som nu håller på att utveckla Svensk vattenkraftförening på ett sätt som vi har väntat på några år. Vi har tagit fram ett policydokument om hur vi ser på det nuvarande läget som har kommit i dagarna. Sista bilden. Egentligen är vattenkraften, den sydsvenska vattenkraften, en vinna situation. Vi kan utveckla energisidan. Vi kan utveckla energitillförsel, effekttillgång, nätstabilitet. Vi kan utveckla klimat, hanteringen, flödena. Vi kan utveckla kulturmiljön. Vi kan utveckla naturmiljön. Men då måste vi få en ny lagstiftning som är rättssäker, som gör att vi vet var vi landar när vi går in och söker tillstånd för att utveckla de här olika sakerna. Vi måste få stopp på myndigheternas självsvåldiga agerande. Vi måste få en ny lagstiftning som gör att vi får en rättssäker situation där vi vet i stora drag var vi kommer att landa någonstans, till båtnad för alla de här olika aspekterna som är viktiga när det gäller vattenkraften, inte minst den sydsvenska vattenkraften, och där vår region sydost är en väldigt stor del av den här sydsvenska vattenkraften. Tack. Tack snälla Thomas.